vad är din längtan? Min längtan är att människor ska få lära känna Jesus. Vad längtar du efter? Just nu längtar jag efter sommarlovet. Jag längtar efter att få se fler människor bli efterföljare till Jesus. Jag längtar väldigt mycket efter att kunna få vara till hjälp för människor och kunna fungera i det sammanhang där jag finns. Och kunna presentera Jesus för människor.